kompisar och välkomna tillbaka till en ny video. Yay! Flyttvlogg number 3 is going. 3, det är ju träd. Vi har vaknat för ett tag sedan. Bara vaknat till. Klockan är nu typ 10:29. Så det är ju nice. Man har hela dagen på sig. Och idag sker flytten. Ni kommer få se lägenheten. Jag kommer få se lägenheten. Det blir mycket att bära. Det är ändå nice. Vi har varit igår. Har vi burit en massa saker till en släpvagn som vi har kört iväg. Så att ett lass är färdigt. Så vi ska bara åka och hämta lite grejer från det släpet. Och åka upp till den nya lägenheten så får ni se hur den ser ut. Alltså, I'm so excited. Alltså, ni förstår inte. Tänk bara jag startar den här vloggen här och nu. Say goodbye to this place. Det var trevliga 3 år här. Men nu åker vi till någonting finare. Jag tror att ni kommer tycka att det är riktigt nice. Because I do. Nu har vi varit och hämtat massa kartonger från en släpvagn. För att släpvagnen var alldeles för tung för att kunna dra upp. Som sagt, vi ska bo uppe på ett berg kan man säga. Så att bilen skulle inte orka att dra det där. För att igår när vi hade lastat och körde det dit vart den var. Alltså bilen, det gick typ inte att köra. Så då har vi lastat om, varit och hämtat lite kartonger. Och nu ska vi åka till lägenheten så vi ska alldeles snart. Och se the beautiness I'm gonna live in. And the happiness is real in my heartbeat. Welcome to my new crib. Här är vi hallen. Nu är det ju så mörkt här. Men hallen, och den är liksom väldigt stor. Liksom så. Så nu har vi köket här. Really pretty. And the view från köksfönstret. Också nice. Ändå ganska liksom så stort, normalt kök liksom. Sen har vi här toaletten. Ni får se, ni tänder. Kabon. Så det är liksom, ja, en standard toalett. Kaklat badrum. Nice. Here is me. Och sen är det bara massa garderober och så. Här är vardagsrummet. Och ni ser, vi kommer tapetsera om. För ni ser ju det är så här. Tjocks på väggarna. This is the vardagsrum. Så man har liksom utsikten över hela Luleå freaking stad. I'm in love with this. Och sen går man här. Då kommer man in i sovrummet. Och det är en sån här skjutdörr här. Vilket är nice. Då har vi ett litet sovrum här. Jättemysigt och så. Här har vi utgången till balkongen. Ska vi se om jag kan öppna här med en hand. Det kunde jag. Och så kommer man ut här. Nu är det lite stökigt här. Jag vet inte om du glömt att städa eller någonting. Men en jättestor balkong verkligen. Och så är den ju som inglasad och mysig. Och så ser man ju hela stan är ju där borta. Det syns kanske inte så bra i kameran. Jättepretty. Där är nu vardagsrummet och här är sovrummet. Alltså förstår ni hur kär jag är i det här? Alltså den här lägenheten är typ perfection. Alltså jag älskar det här. Men nu ska vi åka och hämta typ släpet och så börja lasta in mer. Så häng med. Kolla vilken händig kvinna vi har här. Hon bara står och bara kör. Nej, du kan inte dra ner den där för att den är för spackig där. Är det här ner eller upp? Åker jag upp nu? Nu har vi packat alla grejer inne i lägenheten, tömt släpet. Så nu ska vi åka tillbaka till gamla lägenheten igen och fylla släpet en gång till. Så det blir ett last till, men sen är vi finita. Det är jättejobbigt att bära. Och mina händer, alltså kolla, det börjar bli så här. Så att jag tappar hud på mina byggknölar. Kolla vad jobbigt kompisar, jag håller på att liksom rensa ut och bara sätta in allt det här. För att nackdelen med Alex Nindro. Att man kan inte ta lös lådorna. I så fall måste man borra eller skruva löst dem. Vilket är asjobbigt. Det här måste som bara ner där. Och jag som precis organiserat. Alltså gud, det är så besvärligt. Men what to do, what to do. Det är bara att köra på helt enkelt. Nu har jag och min kompis Ronja här. Vi har rensat ut. Alltså det är verkligen empty freaking space här nu. Alltså det är helt galet. Jag får lite så här. Jaha.
Här inne är det däremot fortfarande. Där är grejerna som ska till förråd och lägenhet och sådana grejer. Och det här ska till återvinningen. Så det känns ändå så här, nu är allt under kontroll. För det här kommer gå ganska jättefort att packa. Här inne har jag spenderat många nätter. Sömnlösa och sömniga. Och tragiskt ändå att man bara så här säger hej då. Med min lilla balkongis. Det var det trevligt att haft dig. Men nu har jag bättre. Nu är det bara att packa släpet den sista gången. Och åka till lägenheten där. Med det, packa upp och städa ur den här. Sen är det liksom over. Okej, kompisar. Nu ekar det och det är typ klart. Den där stolen, den där lilla byrån, dammsugan, mina studielampor ska med nu. Sen är jag finito. 3 år har den haft som huvudvärme på mig. Och nu bara säga farväl. Det känns ändå bra liksom. Det är ju vad man ändå vad vi vill. Men ändå lite tragiskt. Men som sagt, ni har ju sett hur den andra lägenheten ser ut. Den har potential att bli och jag tror att det kommer bli asnice. Det här är Jimmy Star föddes nästan typ. Och nu lämnar han och går vidare. Nu kompisar, nu är det över. It's empty. Så gud, kolla, det är helt mörkt och eko everywhere. Jag tror det blir lite så emotional ändå. Men ändå inte så här så att jag bara, men det känns. Fast jag vet inte om det känns bra eller om det känns dåligt typ. Men nu får ni säga hej då. Här är rummet för att jag spelar in Lira Jimmy bakar. Här inne har jag spelat in Storytimes. Och massa annat också för den delen. Och här inne har jag spelat in så mycket videos här. Här i hallen har jag aldrig spelat in. Alltså. Eller när jag vloggar har jag spelat in. Jimmy badar. It's over för jag har ingen badkarna mer. Och själva kontoret. Hejdå. Nu går jag. Tänk, jag kommer aldrig se den här lägenheten igen. Förstår ni hur obehagligt det är egentligen? Alltså jag kommer liksom aldrig se det här igen. Nu går jag ut för sista gången. Jag måste filma det. Det känns lite. Alltså jag hade typ kunnat såhär få tårar typ. Jag vet inte varför. Jaja. Hej då brevlådorna. Hej då porten som aldrig funkar som den skulle. Hej då. Men vi säger hej då. För det här livet. Nu börjar nya äventyr. Alltså ser ni hur mysigt det här är? Det är helt sinnessjukt. Alltså oh my god. Och jag ska liksom bo här. Det är liksom mitt hem nu. I'm in love. I'm in love. I'm just saying I'm in love. Men nu tänkte jag att jag ska avsluta. Klockan är nu 11 på kvällen så att... Jag är ganska slut och vi har precis kommit tillbaka från lägenheten där borta. Sagt att ge till den. Nu är allting här. Och nu är det bara att börja skruva ihop allt sånt. Tjuffle tjuff och inreda och det. Jag tänkte jag ska göra även en sån flyttvlogg. Så tycker ni om att se liksom inredning och vill ni se hur det kommer börja, hur det ska se ut här och såna grejer. Så bara håll utkik. Men jag hoppas ändå att ni tyckte om den här vloggen och gjorde ni det så får ni jättegärna trycka på gilla-knappen, lämna en kommentar ner och trycka på prenumerera-knappen så blir jag superglad. Och så ses vi i nästa video. Ni får det bra så länge. Hejdå!